Hej, jag heter Olof och jag är här för att berätta för dig om en grej. Min son har autism, eller det som kallas för högfungerande autism, eller Asperger. Vi har kommit överens om att göra den här videon för att berätta för människor hur det är att ha autism och vad du kan göra för att möta människor med autism. Den här videon kommer inte innehålla allt, och människor som du och jag är olika. Vi har olika utmaningar och därför kanske inte det här passar på precis alla. Men jag hoppas ge dig en liten guide till hur du kan möta människor med autism. Vi är alla olika. Låt mig ta ett exempel. Till exempel är vi olika bra på matte. Och skulle man ta alla människor i Sverige och lägga ut dem på en skala så skulle vi se att några har jättestora problem med matte. Andra är superintelligenta och klarar av all matte i världen. Och sen så fördelar vi alla andra som finns i Sverige och då blir det ungefär en sån här kurva där de allra flesta faktiskt bara är helt okej på matte. Såna här kurvor skulle vi kunna göra för det mesta, till exempel fotboll, eller hur lätt det är att skaffa nya vänner, hur bra man är på att tyda kroppsspråk. Och när man har autism så är det så att vissa av de här är väldigt tydliga. Till exempel hur bra man är att tyda kroppsspråk. Någon med autism har oftast ganska svårt för det. Autism är medfött. Och forskarna är inte riktigt säkra på vad det beror på, utan det pågår forskning för fullt för att försöka ta reda på det. Det är inte heller någonting man kan bota, utan det är någonting som man får leva med. Det är bara att hjärnan fungerar på ett kanske något annorlunda sätt mot de allra flesta hjärnor. Ett av de exempel som är ganska vanligt är att man är väldigt känslig för intryck. Det kan vara så att det händer saker runt omkring en, det låter, det är ett flygplan som passerar. Och allt det här är som att en autistisk hjärna saknar filter. Jag tänkte faktiskt låta en känd YouTuber som heter Mark Rober visa det här för dig. Du kanske har sett han gör massor med fantastiska filmer. Och han har en autistisk son. Han gjorde en 10 minuter video där han berättade om det, och du får gärna se den efteråt, den är fantastisk. Men jag ska låna ett klipp ifrån den filmen där han visar hur en autistisk person uppfattar det när man är i en vanlig lekpark. Så ordet över till Mark. Basically, people with autism don't have a filter in their brain like the rest of us. So if you and I were having a conversation here in this park, I can ignore everything around me and just focus on your voice. But if I had autism, I would hear the ice cream man ringing the bell behind me, and the kid crying because he's not getting any ice cream, and the cars going by, and the plane up there, as well as the train in the distance. Not to mention all of the different smells and the fact that the tag on my shirt is kind of rubbing on my back. It's sensory overload and everything comes in all at once and it's really overwhelming and makes it hard to focus. Visst är det skillnad att vara helt utan filter, och du kanske förstår varför någon med autism kan ha svårt att stå mitt emot dig och prata i en stökig skolkorridor eller mitt under en lektion till exempel. Man kan ha olika stark autism. Som jag sa, Samuel har det som kallas för högfungerande. Det betyder att i de flesta fall skulle du nog aldrig ens reagera på att hans hjärna fungerar annorlunda. Anledningen till att vi vill göra det här är för att berätta för dig, för att du ska kunna möta människor runt omkring dig på bästa sätt och få en förståelse för hur just autism kan fungera. Ytterligare en sak som är ganska vanlig när man har autism, det är att man är känslig för stress. Om vi tar en hjärna som inte är autistisk, så gör lite stress bara att vi fungerar bättre. Om vi tar ett exempel ur vardagen. Du står och kokar ägg, du lagar mat, och plötsligt så ringer äggklockan. Då hoppar din hjärna till och du rör dig mot spisen för att ta av äggen. Men om samtidigt potatisen börjar koka över, så måste din hjärna börja prioritera, och den höjer stressnivån. Det vill säga att du börjar känna lite hjärtklappning, hjärnan börjar arbeta lite hårdare. Men om telefonen samtidigt ringer, när du står där med potatisen och äggen fortfarande kokar, då blir det ofta sådär att hjärnan blir liksom upp i skärpt nivå. I de allra flesta fall så klarar en inte autistisk hjärna att hantera det här utan att man når en nivå som vi kallar för kaos, som du ser i diagrammet. Men
En autistisk hjärna har lite större problem när det kommer till att hantera stress. Dels för att alla dessa intryck gör att stressnivån redan från början oftast är på en lite högre nivå. Sen kan det också ta längre tid för en autistisk hjärna att kunna slappna av. Så när saker bygger på så är det lättare att man till slut kommer till en nivå då det bara blir kaos. Då hjärnan bara vill stänga ner. Då man inte ens kan gå in i klassrummet för att det har hänt så mycket precis innan. Utan det bara går inte. Det bara låser sig. Människor med autism kan reagera på många olika sätt. En del kan börja gråta. Andra kan bli arga. Eller bara stanna och frysa i steget. Det är på grund av till exempel detta som skolan gör specialanpassningar för människor med autism. För att sänka stressnivån. För att det ska finnas en tillflyktsort när kaoset ändå slår till. Det sista jag tänkte nämna är att människor med autism oftast har svårigheter i det sociala samspelet. Om du inte har en autistisk hjärna kan du oftast kliva in i ett rum och uppleva i rummet hur stämningen är. Är folk arga på varandra? Är det feststämning? Eller pratade de om dig precis innan du gick in? Någon med autism har oftast svårare att uppleva de här sociala koderna, sociala nycklarna som finns runt omkring. Och det gör att man kanske retar upp folk utan att ens förstå att det är det man gör. Man kanske föreläser för länge om ett ämne som man är intresserad av och uppfattar inte att den som lyssnar inte är intresserad längre. Man kanske tänker på saker som fakta utan att förstå att det finns flera vinklar i frågan och så vidare. Det är bra att komma ihåg att människor med högfungerande autism oftast kan leva ett alldeles normalt liv. Man kanske behöver specialanpassningar under perioder, man kanske behöver planera sitt liv lite mer för att det inte ska bli några stora överraskningar eller för att man blir tröttare än andra i sociala sammanhang. Men det kan också vara så att autismen faktiskt ger dig fördelar i livet. För många autistiska hjärnor har en specialförmåga att kunna fokusera på ett ämne eller kanske lära sig hysteriskt mycket om någonting på väldigt kort tid. Det är olika för olika människor, precis som det är för oss andra. Men det är inte ovanligt att det finns människor med väldigt spetskompetens som också har en autismdiagnos. Vi kan bara nämna några som Greta Thunberg eller Satoshi Tajiri, Pokémons grundare, Tim Burton, Lionel Messi och ett flertal Nobelpristagare har alla bekräftad autism. Till sist vill jag bara belysa att det är inte så att människor med autism inte vill ha vänner. Även om de kanske kan se ut att vara så där lite enstöringar som står på avstånd. Allt som oftast handlar det om att de vill ha vänner men kan inte alltid ta steget in och klara av det där sociala spelet som vi andra spelar så väl. Så till dig som har kommit hela vägen hit och tittat på hela den här videon nu så vill jag verkligen säga, bjud in människor runt omkring dig. Se om de vill komma in i samtalet. Se andra människor. För är det någon med högfungerande autism som står precis utanför så kan det förändra deras dag. Vi har alla våra sidor. Vi har alla våra saker som vi brottas med. Det kan vara att du är höjdrädd. Det kan vara att du avskyr broccoli. Eller varför inte att du har svårt med matte. Det var ju där vi började. De flesta av de här sakerna, precis som autism, syns inte på utsidan. Utan det är sånt som bara gör att vissa saker i ditt liv blir en större utmaning. Du kanske behöver extra hjälp i matten. Du kanske inte vill åka sittliften i Sälen. Eller du kanske får gå hungrig den dagen som de har blandat broccoli i maten i skolan. De här sakerna syns inte utanpå. Utan vi behöver se varandra och kunna hjälpa varandra när de här svårigheterna kommer upp till ytan. Så är det för någon som har svårt för matte som för någon som har autism. Tack för att du tog dig tiden att titta. Och titta gärna på Mark Robers video om autism om du vill direkt här efter.